Hej mina gasmasker, fläktar, demoner och väggar och tak. Ni får ursäkta om jag låter lite konstigt eller ser lite konstigt ut, men jag är fruktansvärt trött. Klockan är 22:38. Jag vill bara varna er för att äta, om ni nu äter sån här kaviar på tub, visst så här rom att äta. Sån här vanlig så här svart, vad heter det, rysk kaviar. Det är jättebra, det är jättegott, sån här romsås och sånt. Rom, nu menar jag inte alkoholdrycken rom. Det har jag också druckit, det är gott, men det var inte det jag menar. Jag menar rom, fiskägg, det är jättegott. Men jag menar typ sån här svensk kaviar som är på tub. Det ska ni akta er för att äta. Därför att man har tillsatt extrema mängder salt. Alltså extrema mängder salt blandat med socker och kardemodium. Och till er som inte vet vad kardemodium är, så är det ett sekret som utsöndras från pedofilers könsorgan när de får se små barn. Så det är alltså så det går till. Så jag skulle uppmana er att sluta äta kaviar på tub och istället äta riktig kaviar, sån som är rom, som är riktiga fiskägg. Det är mycket godare och det är betydligt bättre än att äta kardemodium. Kardemodium vill du inte äta, för det är från en pedofils könsorgan. Så tänk på det. Ät riktig, ordentlig rom. Tack för mig.